Jag heter Alma Monson och jag pluggar nu till sjuksköterska, min tredje termin. Och på min nation så jobbar jag som klubbverkare. Jag heter Karin Karlsson och jag är engagerad på en studentnation i Uppsala. Jag har bland annat varit hovmästare och lördagsfikavärd. Som klubbverkare så serverar man ofta andra studenter som kommer hit som kunder mat, diverse drycker och man kan servera på sittningar som nationen anordnar och man städar mycket. Som hovmästare på nationen jag är aktiv så är man arbetsledare för all serveringspersonal. Man ser till att bordsplaceringen kommer ut, att alla platser är uppmärkta med vilka avvikelser som gäller och så. Och sen när middagen väl drar igång så ser man till att körschemat för middagen följs. Och sen är det också väldigt roligt att man får såna ansvarsområden. Liksom ansvarsområden man har som aktiv på nationerna, det är ju sådana saker som man aldrig skulle få göra ute i arbetslivet vid samma ålder och utan tidigare erfarenhet. Så jag har ju bland annat fått lära mig att leda grupper, jag har fått lära mig att ta väldigt mycket ansvar, att planera stora middagar. Och det skulle jag aldrig fått gjort på ett civilt jobb. Det absolut roligaste är ju den här gemenskapen man får tillsammans med sina klubbverkarkollegor. Och det är verkligen att man sliter hårt tillsammans och man gör så mycket roliga upplevelser tillsammans. Man är beroende av varandra. Och det är verkligen kul att ha någon att förlita sig på som inte bara pratar om massa plugg och sånt, utan man får vara den man är. Innan jag var nationsaktiv, eller innan jag blev nationsaktiv, så var jag inte alls lika initiativtagande. Jag vågade nog inte ta lika mycket plats som jag gör idag. Och jag tror inte riktigt jag vågade tro på att jag kunde göra sådana saker som jag faktiskt har fått möjlighet att göra på nationen. Jag tyckte att det var väldigt lätt att börja engagera sig på nation. Det var egentligen bara gå dit och säga hej, jag vill jobba. Jag vill ta på mig ansvar, jag vill göra saker. Och man blir mottagen med öppna armar. Man tröttnar aldrig på att träffa personer. Att man verkligen kan utvecklas socialt och utveckla sin sociala förmåga. Och sen så, som jag sa innan, att det är så kul att dela de här händelserna med sina kollegor. För det är verkligen ett jobb där man inte riktigt, även om man har en struktur, så vet man liksom inte hur kvällen kommer börja eller sluta. Och det är det som är, det är kul, eftersom det blir ett litet avbryt från sitt vardagliga plugg.